är Medfield och här ser vi inte heller någonting positivt än så länge. Kommer dela oss siffror den 9 maj. Jag är neutral till svagt negativ i den här aktien. Och jag vill gärna se att det blir nya. Vi ser ju här att vi har nya lägre och lägre lågpunkter. Och jag skulle vilja se att primärtrenden, den här fallande motståndslinjen och sen primärtrenden, att den tas ut innan jag blir något lite mer positiv till den här aktien.